Ja, men Ulf, hur har matpriserna rört sig nu då i månaden? Jo, men det stod stilla. Och sen givetvis några produkter som ökar i pris. Och bland annat kaffet som vi börjar bli vana vid. Men på kaffe så händer, ja just det, här har vi kaffet. Där händer det väldigt spännande saker i och med att Zoega valde att höja priset. Medan Arvid Nordqvist har sänkt priset. Och Gevalia ligger stilla med priserna. Så helt plötsligt från att de här paketen kostade lika mycket per kilo så skiljer det nu 18 kronor kilot. Och det är kaos på kaffemarknaden just nu. Det är extremt svårt för röstarna att få tag i kaffe och priset har gått upp ungefär 30% bara senaste månaden. För det var på väg ner och nu har det vänt upp. Så det är en otroligt svår bransch att vara och navigera i. Men kycklingpriset då, vad har hänt där? Kycklingpriset, ja, först har vi kattmat här förresten. Kattmaten har gått ner i pris senaste året ett antal procent faktiskt. Och det är positivt. Ja. Men kycklingpriset det har gått upp nu senaste månaden nere. Och när man börjar fråga varför så visar det sig det att det är ju en hög efterfrågan på kyckling nu. Och gått upp ungefär 8-10% i försäljning i år. Så det är ett bra tryck på det. Och det beror ju på att man inte köper så mycket nötkött. För det har gått stuckit iväg i pris. Aha, så det, ja, därför att det är brist på slaktdjur helt enkelt. För att många bönder har hoppat av. Och många bönder som nu då kanske har dem till mjölkning. De fortsätter att mjölka dem istället. För att det är bättre betalt för mjölken. Priserna höjdes ju till bönderna ganska kraftigt under förra året. Så det är det som är det positiva där, att det faktiskt kan vara lönsamt nu. Och då har också nu priserna gått upp här för att de måste investera i produktionsutrustning. Alltså få igång mera för att täcka den här ökade efterfrågan. Okej. Så de investeringarna de gör att det trycker upp priset en del nu faktiskt. Så nu vill vi ha kyckling istället för nötkött? Ja, vi vill nog ha både och, men det är brist på nötkött och jag tror att det kommer fortsätta uppåt. Och det är dyrt i hela Europa, väldigt dyrt. Så Sverige börjar till och med vara lite billigare, men det finns inte nötkött, det finns inte köttfärs tillräckligt. På nedsidan så är det en del skafferiprodukter, oljor, framförallt olivolja och sånt och en del grönsaker och så som blir billigare mot förra året. Då var potatisen extremdyr, nu blir den billigare och så vidare. Så att men det är även lax till exempel. Och det är sånt, det är också världsmarknadspriser på det. Och när det då finns lite mera så går priset ner. SCB mäter inflation, ni mäter matpriser. Vad är den viktigaste skillnaden i hur ni mäter? Ja, precis. Vi försöker inte mäta inflation på det sättet, utan vi försöker se vad kostar den här produkten bara den här dagen i den här butiken. Och så har vi hundratals butiker där vi tittar på priserna egentligen då hela tiden, varje dag. Vi såg inga prisökningar i juni på hyllorna, för att då har folk semester och då handlar man väldigt mycket mer till ordinarie pris. Men när man då jämför det som SCB gör med hur det såg ut i juni, då det var kampanj väldigt mycket till midsommar. Så då köper vi ju smöret, vi köper grädden, vi köper ölen, vi köper laxen, vi köper allting till extrapris nästan. När du sätter det i relation till juli, då är det inte så mycket kampanjer. Nej, men då får man de här slagen. Så vi får en mycket jämnare kurva. Så vill man veta hur mycket en chokladkaka har gått upp i pris, då ska man prata med oss. Men vill man prata om inflationen så har SCB alla mätinstrumenter för det. Och hur kan konsumenter bäst navigera i prisdjungeln just nu? Nej, men de ska fortsätta att göra som de gör. De ska vara multilojala. Det är helt okej. Alltså den här branschen att också handla i olika butiker. Samma varor kan skilja 20, 30, 40, 50, 60% på exakt samma vara, bara man går in i olika butiker. Det första när du kommer in i butiken att du nästan alltid ska börja med att snabbt handla någonting. Där ligger nästan oftast de bästa priserna, bara för de vill få ner något i korgen. För då har man sett det, att men då handlar man mera i butiken också. Och det finns ju väldigt mycket kunskap om det här. Så att när man kommer in i butiken att man är förberedd, att man faktiskt har en lista på vad det är jag ska ha för någonting. Och om jag då lockas av någonting, det är ju helt okej. Men då ska jag ju vara medveten om att jag gör det. Det här gäller ju då att man är lite observant och att man är med på att man blir intresserad av det. Man behöver inte bli lika nördig som jag, men ändå att man faktiskt börjar titta på hyllkanten och sen så är det värt eller inte? Behöver jag 3 av det här? Behöver jag 4 av det här? Alltså det är ibland lite för dyrt för att man lägger ut för mycket pengar för det står hemma och blir gammalt istället. Ser ni nu att priserna håller på att stabiliseras eller kommer vi se nya ökningar? Ja, det kommer man alltid se. Det kan ju, men det är ofta när det är vädereffekter eller så. Men det ser ut som att priserna definitivt stabiliseras. Så det har det gjort de senaste sedan i våras. Det är mycket lugnare. Det är kött som jag tror kommer bli uppåt. Bär kommer bli uppåt. Så det saknas plockare till exempel.
Men mejeriprodukter, Arla sänkt avräkningspriser, så det är en så stor kategori. Där kommer det också bli lugnare nu. Finns det vissa varor som kan bli billigare framöver? Har vi någon framtidsprognos för priserna? Jag tänkte säga, jag har aldrig varit med om att sänka ett pris. Men det är klart att vissa när de har gått upp på grund av klimatförändringar eller väderförändringar, som olivoljan till exempel, som blir dubbelsyrig, den kommer ju fortsätta förmodligen att sjunka i pris om skördarna fortsätter vara okej. Samma sak, kakaoprodukter, att går kakaopriset ner på grund av att folk kanske slutar köpa det, då kommer vi se två saker. Det ena är förmodligen att priset sjunker, men också det att man gör kakorna lite mindre. Det kommer väl nu om någon vecka. 200 gram är inte längre 200 gram utan 180 istället. Och 100 gram är inte 100 utan den är 90. För att man har kommit upp på en sån prispunkt så folk slutar köpa det. Och då blir det ju, utlägget blir lägre men fortfarande så får vi se, då blir det krympflation eller ej. Men alltså sådana, när det har gått upp extremt på grund av vädereffekter, det är klart att det kommer komma tillbaka ner. Men det verkar ju nästan alltid så som någon form av lag att har priset gått upp så att de faller inte enkelt tillbaka. Utan då finns det andra anledningar till att priset ligger kvar istället.